Nu ska vi åka hem till den här kvinnan. Hon heter Bonnie Ropé. Och hon är en entreprenör som man skulle kunna bli rädd för faktiskt. Hon är så smart som man känner sig dum helt enkelt. Hon hade 4,95 i slutbetyg i skolan och startade sitt första företag när hon var 15 år. Men det som jag blev mest fascinerad över henne, det var att hon drog vind för våg till Kina med sina två små barn för att kunna genomföra sin dröm. Hur vågar man det och vem är hon egentligen? Det ska vi ta reda på idag. Jag skulle precis ringa dig. Bonnie, hej! Jag har ju närmat mig dig för att jag blir inspirerad av dig. Jag känner att jag får kraft av dig, fast vet inte exakt vad. Ibland när man blir jätteinspirerad av någon så kan man ju också bli lat. Att man bara, så där långt orkar inte jag springa. Ja, jag fattar. Mm. Händer det dig? Nej, men, ja, det är klart. Alltså, i vissa sammanhang så kan man ju märka när människors låga släcks av någonting man berättar. Och särskilt när efter min skilsmässa så dejtade jag lite, inte särskilt mycket. Men, och då kanske jag träffar någon som berättar att hon seglar. Och så frågar jag, seglar du? Då säger jag bara, nej, det gör jag inte. Jag ska bara viska att Bonnie har alltså seglat en båt som är 360 meter över hela jävla Atlanten, nästan helt själv. Nu tog jag i lite. Ja, men det är därför hon inte kan berätta om att de för andra människor att de seglar lite grann, för det går inte, konversationen kommer att ta slut. Men det jag försöker göra är ju hänga med människor som ger mig kraft, men också där jag kan vara precis mig själv. Ja, just det. Så att är man i sammanhang där man känner sig missförstådd eller där andra blir helt matta av ens eget driv, då försöker jag att undvika de miljöerna helt enkelt. Du har gjort så himla mycket. Du började sälja mackor i skolan för skolbespisningen var dålig och gjorde en liten business på det och har drivit en golftidning och varit bäst i skolan och studerat ekonomi. Man kan ju tycka att jag har gjort så väldigt, väldigt, väldigt mycket olika saker. Men när man lägger ihop allting så kan jag känna att det jag gör nu blir helt logiskt. Ja. Alltså allting jag har gjort har jag på något sätt nytta av nu. Mm, det är alla pusselbitar igen. Förutom att jag jobbade på Hemkött. Hemköp och stycka kött. Ja. Och det har jag ingen nytta av. Nej, inte jag heller. Och jag har också gjort det. Har du också gjort ja, det? Ja, frusen grishals. Bonsum grundar ju sig på en egen personlig, hopplös, tragisk, otäck händelse. Alltså, jag fick idén när jag var gravid med mitt andra barn. Och då mådde jag väldigt dåligt plötsligt. Och då gjorde jag det många sjuka människor gör. Jag försökte hitta min lösning via Google. Och så hittade jag ingenting. Så tänkte jag att man kanske ska må så här då. Och man pratade runt med folk och sa att det där är normalt. Och så tänkte jag att livet ska väl vara så här jobbigt och tungt. Men tack vare att jag bor i Sverige så fångades jag upp på en rutinkontroll. Så att när jag gick till min barnmorska så såg hon direkt att jag hade havandeskapsförgiftning. Så hon skickade mig till akuten. Men allting gick bra. Jag klarade mig och Charlie klarade sig. Charlie är nu 5 år. Och preeklampsi är någonting som drabbar 8% av gravida kvinnor. Och det är en person i minuten som dör av det. Helt i onödan. Men det jag upptäckte då var att det finns en brist på internet. Internet är inte perfekt. Därför att den riktigt bra informationen, den finns inte tillgänglig för allmänheten. Nej. Riktigt bra information. Den är gömd i forskningsdatabaser. Den finns i barnmorskornas samlade erfarenhet i deras huvuden. På bokhyllan bakom dem. Eller på sjukhusens intranät. Ja, och din idé var att man ska kunna söka på sitt mående helt enkelt. Precis, alltså att ta alla de här människornas och forskningens samlade kunskap och bara lägga in det i en algoritm där man följer kvinnans graviditet och kan förutspå
hennes komplikationer, hur hon ska må och framförallt kommunicera ut det till henne och göra informationen lättillgänglig till henne. Och nu pratar jag till dig, men nu ska jag bara berätta för att det här företaget heter alltså Bonsun, säger jag så rätt? Ja. Bonsun. Man eller Bonsan. Eller Bonsan.com kan man gå in och titta på, finns på engelska och kinesiska och har blivit en starten på ett jättestort företag som Bonnie har startat. Min vision är ju att alla kvinnor i hela världen som är gravida ska ha den här appen. Och appen heter något annat? I Kina heter den Körsurma. Så, och det betyder? Det betyder Science Mom. Okay. Eller är det här forskning? Känner du någon skillnad på... På det här brinnet och annat brinn, så att säga. Ja, alltså det här är ju någonting annat. Men när jag sen fick möjlighet att starta mitt riktiga egna bolag, det var ju Red Tea, den här golftidningen. Då gick jag in så väldigt, väldigt mycket i det. Och det var jätteroligt, allting kändes jätteviktigt. Men det som hände då var att jag fick ju en propp i huvudet. Någonstans, man ligger där på sjukhuset, på strokeavdelningen, och sen så gick det upp för mig plötsligt att så här, jag kanske inte är odödlig. Nej. Jag kanske hade kunnat dö nu. Och då hade jag sista åren i mitt liv bara jobbat med den här tidningen. Och då hade det varit så här, ja, Bonnie hon jobbade väldigt hårt med den här tidningen och... Ibland kunde folk säga så här, och det här är ju ditt livsverk. Och så kunde jag känna, nej, det här är inte mitt livsverk. Det här är en tidning jag har startat som är rolig att driva, men det är inte mitt livsverk. Det kan det inte vara. Men det som hände sen var ju att jag sålde ju tidningen. Mm. Och man kan säga att rent utåt sett att jag var framgångsrik, bodde i en stor vindsvåning, körde en fin bil, hade en fin klocka, rätt handväska. Men det kändes så tomt. Men samtidigt så hade jag också den här känslan av att om jag inte gör det här, då kommer ingen göra det. Men ibland kan det vara så att man tror att man är drabbad av någonting svårt. Men sen visar det sig att det värsta som kan hända en kanske var det bästa som kunde hända. Mm. För du valde ju bort kärleken i det. Ja. Men kan man prata om det? Ja. TV. Du är ju inte på TV, du är ju på YouTube. Det är inte TV. Mm.